10 sekunder. Så drar vi. Jag och skuggan. Fast det är ingen skugga idag. Mot Råbocka. Nu lämnar vi. Kom igen nu för helvete gubben. Nu har du 480 minuter på dig. Det här är femman. Börjar jag med den härliga strandpromenaden. Bort mot Råbickens trädgård. Och här har vi den. Den lilla backen. Så blir det upp till vägen. Så i sin tur leder upp och förbi Råvikens trädgård. Råvikens trädgård där staten gick första året. Kullavallen Ultra startade 2017. Men nu ska vi svänga ner i skogen. Vi, ja, och min Broken Arrow-tröja som är på dagen till här. Här blir det nu. Lite kuperat det kan jag säga. Upp och ner, upp och ner. Nu ska gudarna veta att regna det här. Då kan det vara jävligt blött. Jävligt, jävligt blött. Om ni tror att backarna tar slut så tar ni fel. De fortsätter. Och nu blir det bedående utsikt. Om vi inte vågar den där dimman. Alla, det är hyfsat. Och ibland så kommer man på en sån här fantastisk, springvänlig stig. Jämn och fin. Mjuk och grön. Såna här får vi inte bli. När man kommer och springer här. Nej, såna får vi inte bli. Vad blir vi då? Vi blir lama. Nej, det får vi för fan inte bli. Ett tekors. Om man tycker inte det är någon väg på andra sidan och mitt emot. Men det är det. Man ska ner här. Ner längs med. Ja, den där, vad fan. Och sen blir det bara en liten smal stig. Upp, upp. Hur känns det i benen ska jag säga. Salla 7,6. Båstad här 19,5. Så när jag kommer bort där borta till toaletterna så är det 20 meter. Springer förbi Tordekors här. In på toaletten. Det är alltså mål 11.15. Jag är här på 11.14.30. Fantastiskt. Och här blir det bara att fylla på vatten. Och sen iväg igen. Lite till.
Och när jag nu lämnar idyllen Torekov, vad ser jag då? På andra sidan havet. Jo, Kullaberg. Kullaberg. Jag träffade på Stefan. Jag sprang efter Robocka. Kul vapen. Jag var inte tillsammans med honom ett tag. Men alltså jag hade ont knät så jag kom efter. När jag kom till Möller och ringde klockan så satt han där. Och vilade sig inför nästa första varvet. Jag trodde inte han skulle ta ringen. Det gjorde han inte heller. Förra året gjorde han det. Han har kämpat i alla år. Det är en jävla insats tycker jag. Hurra, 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 Stefan. Jag vill nämna Roger Löfstad. Som kämpar och kämpar. Inte bara med att försöka ta ringen. Utan hjälper till på alla sätt. Men kolla man. Jag hoppas innerligt att du får en ring. Och alltså måste jag ju nämna Per som kämpar på oss alla. Fy fan vilken kille. Heja Per. Hurra, hurra, hurra. Kullamannen är speciell. Fy fan, jag har gjort så mycket jävla utmaningar som helst. Folk häpnar. Ni tror mig knappt. Men knappt. Det är ju ändå ingenting mot att klara kullamannen. Jag har Hej Paul. Nu ska jag ta min första chokladbit av tre. Ja, jag ska göra en kontroll på min topo-GPS och rankeep. När 4 timmar har gått, och se hur långt jag har kommit. Ramsjö strand. Ja, med ryggen. Fram med mobilen. Kolla på topo GPS och rankeep. Hur långt jag har kommit. Och när 4 timmar hade gått. Så jag har sprungit 28 kilometer. Med andra ord har jag 4 timmar på mig. För att springa 22 kilometer till Råbocka. Glimminge. Här är vattendepån. Men jag har ingen vattendepå idag. Toaletten öppnar. Än inte stenen slut. Efter 4,5 timmar är det dags att äta. Nu går jag och äter. Stanna. Det är bortkastad tid. Det är bara att du kör på. Drickyoghurt är jävligt bra. Om man mår illa. Det är vackert. Och alla hästar när solen kommer. Babysbrand 6,4. Ängelholm 19,6. 19,6. En andra chokladbit. Jag har kutat cirka 2-3. Inga långa steg. Det är mer än 70 000 steg det här. Nu är jag i Babystrand. Babystrand 40 kilometer. Och där står skylten precis bredvid vägen. Och lyser som någon jävla skrattmås åt den här. Vi som måste ta oss fram i detta lilla stenhäck. Slånbär och nypa. Nu, äntligen ute. Äntligen ut från det lilla stenhelvetet. Magnabstrand. Hade man sprungit vägen så hade det gått 5 gånger så fort. Då är det varmt. Nu får jag ta mig till kortbyx. Nu får jag springa i min Broken Arrow-tröja.
hånet. Fast i och för sig så kan jag säga att jag är ganska stolt över den då. Men jag byter den ju gärna mot den rim. Det ska ju gudarna veta. Så en härlig stig. Precis här. Längs med vattnet. Det är vackra hus här. I Skepparklockan. Gudomligt vackert. När jag nu närmar mig Ängelholm. Bakom ekbladen gömmer den sig. Ängelholmsskylten. Men det är en bit kvar. Nu är jag i hamnen. Småbåtshamnen. Bron. Över Rönnå. Råbocka. 700 meter. 700 meter. This is my life. Vad är det som ligger här? Jo, Råbocka. Är du beredd att ge dig iväg direkt på en 12-milatur mot berget och trevabla? Svaret är ja. Nu väntar jag bara på min älskade hustru som kommer hämta mig. För att fan bor jag utifrån. Ingenting. Ingenting. I don't want the gold from Senadus. I think I leave it all to you. Whoa, whoa, whoa. This is my